hans ut. Då ville jag försvinna, ja jag stod inte ut. Jag slogs för livet och jag kämpade mig fram. Vad skulle du göra med ett liknande namn? Jag ska förbanna mig, resa runt och leta rätt på gruppen. Täppa till för evigt, ha stora frukt. Det måste ske ganska snart, annars står jag inte ut. Så är det inte lätt för en grabb som heter Rut. Nej, det är inte lätt för en grabb som heter Rut. Det blev en hiskelig fight.